Här var ordningsguiden tillbaka igen. Idag tänkte jag berätta lite om rensning. Det är mycket rensa hos mig just nu. Detta året 2016 är ju ett rensarår för min del. Jag brukar ju alltid säga att man ska ta tillvara på den lilla stunden och rensa. Alltså ni vet ju själva hur det är. Åh, någon dag ska jag ta tag i vinden, jag ska ta tag i källan, nu ska garaget röjas. Men hur ofta har man en hel dag ledigt för att rensa? Nej, inte speciellt ofta. Vi lever ganska stressade liv. Så jag säger, ta tillvara på de små kvartarna. För ni har många fler kvartar än vad ni har heldagar. Och då förstår ni ju själva att då får man ju liksom rensa lite grann. Ni kanske inte kan ta hela hyllan, utan bara kan ta ett hyllplan. Nästa gång tar ni ett hyllplan till. Tredje gången ett hyllplan till. Och efter 4-5 kvartar, ja då är ni ju färdiga med hyllan. Men de kvartarna kommer komma oftare än vad er heldag gör. Så, en dag när jag nu i julas skulle ha besök utan några goda vänner. Och jag fick en kvart en halvtimme över. Då passade jag på att gå ut i garaget och göra en liten rensning bland krukorna. Ni ska alldeles strax få se en bild. Jag plockade Sonika fram alla våra krukor. Här får du se hur många krukor vi hade. Och sorterade upp dem i två högar, de som jag ville spara och de som jag inte ville spara. Det är ju så här, hur ofta byter man krukor egentligen? Ja, det kanske finns några av er där ute som håller på och byter krukor och planterar om och byter ofta så. Men jag tror faktiskt inte att de flesta gör det. Nej, utan jag tror att jag är ganska vanlig som inte planterar om, eller jag planterar om men jag byter inte krukor. Utan jag har en stil på krukorna. Jag gillar terrakottakrukor, eller sådana här vanliga, de heter väl terrakotta eller något sånt, lerkrukor. De kör jag med överallt, och det tycker jag ni ska göra också. Skaffa en sort som ni tycker om, ha den överallt. Och det är klart, ibland man planterar om och köper en större, ja, men då gör man det. Vad jag sparade nu när jag rensade ut krukorna, det var liksom, ni vet, till jul vill man ha någon röd kruka med någon julblomma i, en hyacint eller vad det kan vara, kan man spara. Ett par stycken kanske, vad man tror man har behov av. Någon gång får man någon blomma som man vill sätta i någon kruka. Och jag sparade lite, alltså som man kan ha till uteblommorna i altanen, brukar jag också. Alltså ni vet, någon liten pelargonia eller sådär. Det är vad jag sparade och det är vad jag tror att jag har behov av. Men jag vet, och det kommer ni också upptäcka, att nästa gång jag rensar, nästa gång jag får en kvart och känner att nu ska krukorna få sig en omgång, då kommer jag säkert plocka bort hälften av det som jag har sparat nu. Men det är det fina med att rensa ofta, att man kan faktiskt tillåta sig ta lite då och inte måste ta alla beslut på en gång. Till slut så, ja, här kommer en bild då på hur många det blir kvar här nu då av våra krukor. Så att nu är det mycket luftigare i vårat krukförråd och jag känner inte någon sorg över de krukorna som jag skänkte bort. Då. Det var allt för denna gången. Ta nu en kvart och gå ut och rensa bland era krukor. Snart är det vår. Då ska vi plantera om våra blommor. Ha det bra. Hej!